I nästan varje rum här på Skoklosters slott hänger porträtt av forna tiders människor. Har du någonsin funderat över deras liv? I serien Slottets par har vi nu hunnit fram till Per och Johan, två män som inte kom överens. Långt upp på väggen, halvt gömd i hörnet i gula förmaket, hänger porträttet av greve Per Brahe, Skoklosters ägare åren 1756-1771. Trots att han tillhörde landets finaste och rikaste adel var hans liv knappast vad man skulle kalla lyckligt. När han är 6 år gammal dör hans mamma Eva, och när han är 9 år gammal blir hans pappa Erik avrättad på orden av riksdagen. Historien känner många Per Brahe, och det här är troligen en av de minst berömda. Att han alls gått till eftervärlden kan han tacka den föga smickrande beskrivningen fått av poeten Johan Gabriel Oxenstierna, som våren 1767 besökte honom här på Skoklosters slott. Per Brahe beskrivs med orden vindögd, närsynt, ful, liten, dum och högfärdig. En personteckning som levs kvar långt sedan något anonym med greven gått bort. Hur i verkligheten stod till med allt detta ska vara osagt. Oxenstierna var på dåligt humör sedan kronprinsen, den blivande kung Gustav III, kommit dit och ätit upp all mat, så att han själv fått gå och lägga sig utan middag. Men en blick på Per Brahes porträtt räcker för att övertyga sig om i varje fall hans skelöjdhet. Per Brahe var förlovad med Ulrika von Lieven, en av hovets skönheter, och hans liv gick i spillror när hon lämnade honom för en annan man. 1771 tar han sitt liv i Strasund, där han tjänstgjorde som kapten i finska lätta dragonkåren. Han var då 24 år gammal. Johan Gabriel Oxenstierna skulle dö 1818 efter en lysande karriär, såväl litterärt som politiskt. En av sentenserna, de många ordspråken och talesätten målade på Skoklosters väggar, den lyder: kvickhet är inte alltid förenat med hjärtats godhet.